Om han nu missar, om Thomas Ravelli klarar, så har Sverige gått till semifinal i VM. Pressen är ju enorm på den rumänska spelarna i hela läget. Thomas Ravelli klarar! Han går rätt och Sverige vinner! Straffläggningen med 5-4! Vad blir det då? Det blir 7-6. Kommer det att skrivas? Ja, det blir vinst. Ja, det blir vinst. Men de brukar ju skriva ut det. Rumänerna sitter och ligger bokstavligen utslagna i mittcirkeln. Svenskarna vilda av glädje, hela truppen inne. Det var en välförtjänt seger. Ja. Jag tycker Sverige spelar... Ja, vi skulle ju ha vunnit på 90 minuter. Ja.